Är det Patrik på NE? Jajamän. Former backup print. För nu är det som så att på detta korta varsel så att tillverka gefanvara vatten dödskallen här. Likadant som jag hade på min tidigare båt, exakt så här. Och den här består ju då utav svart, silver och vitt. Då får man det helt enkelt så här, svart, silver och vitt. Nu vill ju inte jag ha några bubblor på det här, Patrik, eller hur? Det här är faktiskt det jag är mest nervös för på hela båten. Typ. När man sätter såna här grejer. Verktygen är rengöringsmedel. Skrapa med någon ludd på här. För att få bort bubblorna, antar jag. Ja! Så. Den ska hamna precis där är tanken. Sitta! Så, och då nyper vi. Det blir en femma på hakan där. Så ska det bli. Ja, nu ska jag vika ner bakpappret här. Så vi kommer ner en bit så. Sen applicerar jag upp den. Så vänder jag så går jag neråt sen. På den sidan. Skarp kant där alltså. Nu kommer den där. Passa på att slänga in ett stort tack till Terje på backup som som styrde i ordning där på superkort varsel. Backup. Nu ska du bara ner med skit. Ska du prova? Ärligt talat, det ser ut som att du har full fail på det här, så jag överlåter det. Skalpell, doktorn. Nej, kvinnor. Vi river bara lite grann här. Oj, jag tror inte det vart den enda bubblan där. Fräsigt, men du sitter kvar här i alla fall. Det blir lite klister. Nej, jag ska vara bara de där två hörnen nu för att få dödskallen i exakt rätt position. Jaha, så låter det där hänga sen, eller? Lugn, bara lugn. Nej, jag får säga att jag är jävligt imponerad, Patrik. Jag tror faktiskt inte det var den här nivån du satte grejerna på. Då har du den positionen där, exakt, på samma ställe. Samma sak där. Du måste klä av allt. All folie först. Jaha, du kör av en och så hänger den ihop liksom. Mm, så kan jag gå tillbaka den här sen. Nu gick vi bort den. Är den lugn där då? Mm. Hänger vi den där så länge. Så, nu ska vi klara och skära och göra lite grann. Nej men, titta. Sånt här höll man på med för 30 år sedan. Eller? Vi går upp under där va? Ja, exakt. Ta den precis i underkant här. Skär med. Jag skär. Vi lägger en liten linje. Dit fram. Och sen 5 mm ovanför här. Ja just det, exakt, exakt. För ja, den där fanns inte på superguiden. Stämmer. Då går vi dit. Och sen så kör vi lite pro style. Pro. Jag är imponerad faktiskt. Jag är imponerad faktiskt. Fan, 50 år snart och stadig på hand. Kirurgprecision kallar jag det där. Kirurg. Det är när du kör ihop sig med synen.
Så följer hela trackloggan med. Fan vad sweet. Då har vi skuggan på skallen på plats. Nu ska det vikas upp. Nu ska vi vika upp på honom. Tryck på silver. Åh, det kommer bli så bra! Roligt att det kommer bli ännu bättre faktiskt än på Superguiden här, för att den har så mycket silvriga detaljer här som inte lite Superguiden hade, så det här kommer verkligen kännas som originalgrafik. Så. Alltid när man ska göra såna här grejer som att man ska försöka, ja, men, försöka få det att se ut som, ja, men, som original. Det är jäkligt viktigt att man liksom, att det smälter ihop liksom. Ser ondare ut utan ögat måste jag säga. Fan vad bra det blir. Ja, du blir borta sen resten av veckan. Om det där blir väl bra va? Ja, jag tror det. Det är skönt när folk kan bestämma sig.